varit där med? Hej du! Hej du! Gott nytt år! Vad har du gubben din? Vad är gubben din? Lars-Erik? Skål på dig gubben! Ja, det kommer lugnande skål. Det är lite färdigt än. Vad är du? Här sover vi aldrig. Fråga din fru. Ja, det kan man göra. Ni, alltså ni är ju lite yngre, så det är ju förstås. Ja, precis. Ja, det är snö. Titta, hur rik har man hittat? Norrland, ja, här i Fjolträ ska vi bara lera, kan jag säga. Härligt. Skönt. Oj, vad det är. Det är så att... Vad är det ensam någonstans?